Tanken om tre och ordvitsar det kan vara viktiga verktyg i komikerns verktygslåda. Så vilken tur att du ska få lära dig mer om det den här gången då! I komikerkretsar så är det inte så väl ansett om du bygger hela din akt på ordvitsar. Och varför det? Därför att ordvitsen egentligen inte handlar om din värde eller du som person utan den vill bara vara vitsig. Därmed inte sagt att det inte är ett verktyg som du behöver lära dig för du kan mycket väl foga in några ordvitsar i din akt. Så hur skriver man en ordvits? Jo, du tar ett ord och så letar du efter fler betydelser av det ordet. Helst bara två stycken. Och så försöker du använda den betydelsen på två olika sätt. Ungefär som den mångfaldige svenska mästaren i ordvitsar Tobbe Ström gör i det här skämtet. Jag kan inte se Paradise Hotel för jag har en smart-tv. Som du ser i det här skämtet så kommer vi inte in i Tobbe Ströms privata värld. Vi lär inte känna honom. Utan vi får helt enkelt vara med om en ordvits. Den börjar och slutar här. Därmed inte sagt att Tobbe Ström inte påstår någonting. Han säger ju i undertexten att Paradise Hotel det är ett program där man inte behöver vara så smart för att hänga med. Och då är det väldigt bra att det finns något som heter smart-tv också. En annan teknik som kan vara bra att lära sig när man är ståpkomiker är tanken om tre, det vill säga man levererar en uppräkning där första och andra uppräkning är inte är särskilt roliga, men där den tredje är det. Och varför pratar man om att det är just den tredje uppräkningen som ska vara rolig? Jo, för att det handlar om timing. Du kan inte dra ut en uppräkning hur långt som helst utan att tappa publiken. Just när du levererar nummer tre så blir det kul. Du har spänt bågen tillräckligt och publiken förväntar sig någonting. Sen är det nog något i människans DNA när vi känner att nu kommer det snart, nu kommer det snart. Och just när trean slår till, det är då vi befinner oss mitt i förväntan och på gränsen till uttråkning. Och då levereras poängen. Vi ska ta ett exempel här. Här kommer ett skämt av Mattias Häldevik. Det finns tre väldigt vanliga missuppfattningar om Hofors. Låg intelligens, hög kriminalitet, man blir magsjuk av sushi-buffén. Supertråkigt är det, särskilt eftersom det inte alls stämmer. Det är taco-buffén man blir sjuk av. Som ni ser levererar Mattias Häldevik här en tagline, alltså en extra punchline som publiken inte är beredd på som oftast får mycket mer skratt än trean. Så vad handlar tanken om tre om? Det handlar om plantering, uppskjutning och leverans helt enkelt. Du planterar någonting, det är det här jag ska prata om. Du skjuter upp det och sen levererar det. Nu ska du få testa det här genom att göra en övning. Här är jag utgångspunkten för tre stycken skämt. Se om du kan lägga till nummer tre. Jag blir uttråkad av människor som pratar för mycket, äter för mycket och min uppväxt präglades av utanförskap, fattigdom och... Eftersom jag är kräsen av mig så gillar jag bra sällskap, bra filmer och... Sen ska du få göra varianten till övning där du lägger till ettan och tvåan. I den här övningen så har jag gett dig trean och min kompis och Kalles kaviar och att gifta mig. Och som vanligt så ska jag avsluta med att dra ett av mina egna skämt. Jag var så dålig på gymmet att de ersatte min PT med en god man.